Jag har här då en tävling där någon sprang på 48,16 sekunder. Och Peter, han var då 2 tiondelar snabbare. Och vilken tid hade han då? Så det betyder att jag har talet 48,16. Och så sen ska jag dra bort 2 tiondelar, alltså ta bort 0,2 från det där då. Och hur mycket blir det då? Ja, om vi tar bort 0,16 från 48,16 så får jag 48,0. Men jag ska ju dra bort 0,2, alltså har jag dragit bort 0,04 för lite. Så då måste jag minska talet 48. Jag kan skriva vad jag menar. 48 minus 0,04. Och det här blir då 47,96. Sådär. Så svar. Han hade tiden 47,96.